Саш. А, я еду. Ну, вот и лента. Кто скачет? Энтлигенна. Я скажу, что ты там. Энтлиген. Да. Окей. Für langsam. Ah, ist nicht. Ah, da hat der Puppe. Jag måste ju få pucken ibland. Oh! Just det. Slarver. Hej. Ah! Galet. Det var fint, Alexander. 2 minutes remaining. Åh! Nytt improviserat skott. Nej! Jag skulle haft den där. Nej. Gud, det känns nästan att den hoppar en kugge. Är det bara 1 minut kvar? Nej! Jag trodde jag hade den där. Jag förstår den. Okej, det var bra. Nej, är det 3-2? Ja, det är det. Okej. Amen.
Det är inte så dåligt. Hej då. Inte alls.